Ja, Anders. Godt med juleferie etter den kampen her nå. Ja, det känns nog, jag tror det här breaket som vi kommer få nu gör oss gott. Vi kan träna och ladda batterierna lite grann och förhoppningsvis komma tillbaka starkare. Vi snakket sammen på telefon tidligere denne uka her, og da snakket vi litt om at det kan jo få alle mulige utfall. 0 poeng, 3 poeng, 6 poeng, men nå står vi med 0 poeng etter bortekampen mot Frisk og Vålerenga. Hvordan vil du oppsummere denne uka som har vært? Nej, men jag tycker inte riktigt vi fick till det mot Frisk. Vi går om en litet handikapp här med några mål här och även vi spelar bra det sista så fick vi inte riktigt till den perioden. Idag så tycker jag vi får ett oturligt offside-mål mot oss och ja, de spelar lite grann på det idag och vi kom inte in framför mål och vi spelar lite grann på för mycket på utsidan. Energi var inte riktigt där tycker jag. Så ja, besviken över de här 2 matcherna, kamperna. Ja, besviken sier du, men hva kunne vi ha gjort annerledes, føler du? Nej, vi testade olika saker idag från båset. Vi försöker ändra taktik, vi ändrar om lite grann i räckorna här. Men som sagt, det infann sig inte. Vi fick den lilla energiboosten där mot Frisker, kanske sista perioden. Men ibland är det sådär. Det fick inte till det idag och både Asker och Vålerengen gjorde det bra idag. Ja, og det rett og slett nå lade batteriene. Hvordan ser kommende uke ut og sånne ting nå? Nej, vi kommer köra en hel del individuellt och sen så kommer vi träna på ganska bra och sen så ska vi vara redo här mot Sparta. Det är 2 viktiga kamper för oss och det är 2 matcher som vi gärna vill vinna. Så nej, vi kommer träna på bra och så ska alla killarna på göra något julbord också så jag tror det kan bli morsomt för spelarna. Ja, deilig att få lite annat att tänka på än bara hockey nå. Ja, exakt. Exakt. Super, tack så Anders. Tack ska du ha. Tack ska du ha. Okay, Tyler, shitty game today. How do you look at it? Yeah, it's they played a good game today. Wasn't definitely our best effort. You know, it's one of those things that the break couldn't come at a better time. We just need to be able to reset, get some good practices, and then be ready for the derby game. Yeah, because lack of pace and everything today, almost everything went wrong. Now we're going to have a little break. How does it for you? Yeah, the break's coming at the perfect time for us. You know, it's the first time this year we've lost 2 in a row, and all you want to do after that is reset. So I think some days off and some good practices will get us right back to where we need to be. Yeah, what went wrong today? Today was just a mix of things. You know, it was one thing here, one thing there. They kind of had an answer for what we had, and it's just we need to find ways to win those games because that's what playoff hockey looks like. So it's a good learning experience. Good teams lose hockey games, and I still believe we're a good hockey team. So it's a good learning. Thank you, Tyler. Thank you. Ja, da har vi oppsummert her fra Jordafi. Det ble dessverre 4-0-tap i siste kampen før juleferie. Vi i Stjernen Media ønsker alle en god jul, og samtidig så kommer vi da tilbake her med en studiosending som vi hadde i fjor. En lengre prat med diverse gjester i studio og sånne ting, så det er bare å vente på at den kommer ut. Så, takk for oss.